Som sagt, Mats Plan heter jag, jobbat som managementkonsult många år och sista 7 åren inom den agila rörelsen. Så att jag har sett mycket kontrakt och skriver om kontrakt själv. Och mitt tema här är egentligen, agila kontrakt, behövs de verkligen? Det är en intressant fråga. Utgångspunkten jag har är egentligen vad de här herrarna tänkte 2001 i Salt Lake City när de skrev manifestet. Det betyder egentligen att det som är till höger är viktigt, men det till vänster är viktigare. Så de sa egentligen att kundsamverkan är viktigare än kontraktsförhandling. Jag tittade också lite grann på en Gartner eller Forrester-rapport här för ett tag sedan om hur IT-människor jobbar. Det visar att ungefär 50% idag jobbar i någon form av agil eller iterativ process. Och så får de 13% med Vattenfall. Är det samma relation på kontraktsidan, tror ni? Nej. Det är ganska annorlunda. Och det man har då, som Henrik var inne på också, vi har ju 2 ytterligheter. Fast pris där borta. Vill ju alltid kunderna ha. Känns det tryggt. Det är bra, man får någonting att ta på. Löpande räkning. Tycker vi leverantörer är perfekt. Liten risk för oss. Så det är den balans man jobbar med egentligen. Sen finns det massor med försök däremellan. Och det som du visade upp med det som tar fram nu känns ju ganska kul. Sen kommer det som ett kontrakt som är färdigt om man säger så. Jeff Sadler pratar mycket om money for nothing, change for free. Det är hans modell med fri bytesrätt kan man säga inom ett avtal. Så vad är rätt då? Vad är rätt avtal? Det finns inget svar på det. Det beror helt på vilket tillämpning man har. Vet ni skillnaden på exakt och korrekt då? I det här fallet. Om man gör någonting väldigt exakt behöver inte vara korrekt egentligen. Jag brukar säga att det är bättre att vara lite korrekt än exakt fel. Vilket ofta är vad som händer när man skriver kontrakt. Och paradoxen egentligen i hela den här biten är att man försöker lova någonting innan man egentligen vet någonting om vad man ska göra. Man skriver ett avtal när man vet som allra minst om det man ska göra. Det gör man oftast när man skriver avtal i fastpris men även andra typer av avtal. Så det här är en sak man måste hantera. Jag tänkte ta ett exempel från min projekttid när jag jobbade i projekt mycket och det projekt. Det här var då ett dödsdömt projekt egentligen. Det var ett fastprisprojekt. Ganska stort. 150 miljoner i budget. Vi hade 14 månader på oss att leverera. Hårdvara, mjukvara. Och pressen på leveransprecision var enorm. Det var time to market som gällde. Så de sa bara, lycka till grabbar, kör. Och vi gjorde det. Jag fick ett kanonteam, verkligen. Och vi lyckades leverera på tid. Men vi förändrade massor på vägen. Trots det var kunden väldigt nöjd. Jag ställde mig då frågan, vad egentligen var det som skapade framgången här i slutändan? Vad var våra success factors? Ja, en sak var att vi väldigt tidigt insåg att det här var för stort. Vi måste bryta ner det här. Det var innan egentligen agilt var på tapeten. Så vi införde inkrement. Istället för ett stort leverans gjorde vi 7 små leveranser på 2 månader. Vi skapade alltså bättre precision och överblick. Det andra var att vi insåg att här kommer hända saker. Det kommer förändras. Så utsåg en person som ansvarig för förändringen. Han skulle sköta det. Och kallade för det med förändringsgeneral. Men det kanske är fel i det här sammanhanget. Men det var det vi kallade honom för. Och det gjorde att vi fick också en fokus på det. Vi ville inte göra fel. Vi hade inte tid och inte råd att göra fel. Så vi förhandlade fram mer testare och fler tester än det någonsin gjorts tidigare. Så vi la systemtest väldigt tidigt. Och fick då fram ganska mycket den felbild som vi annars skulle ha missat i projektet.
Men det var helt emot en projektmodell vi hade också. Vi insåg att kommunikation skulle vara helt avgörande för det här, om vi skulle lyckas. Och vi satt ju på många sajter. Skapade en egen liten intranät, en hel hemsida som en kille är ansvarig för. Så skötte all kommunikation med projektet. Alla tillgång till den, allting som vi visste någonting om var upp där. Så allting skulle vara fullt transparent hela tiden. Men det viktigaste vi gjorde, tycker jag, det var att vi fick med kunden. Vi krävde att få in 2 personer från kunden i projektet på heltid. Så de satt i våra lokaler, jobbade med vår förändringsgeneral. Vad det i praktiken innebar, det var att de förhandlade hela tiden innehållet i nästa leverans med oss. Så kunden satt hela tiden och bestämde tillsammans med oss. Det var en himla massa förhandling, men lika i alla fall. Om vad vi skulle göra nästa sprint. För det var det som sprintade i praktiken. I skramteknologi. Och det var en av de sakerna som gjorde att vi kom i mål. Men vi ändrade i princip allt från kravspecifikationen. Och det jag ska säga är det som var egentligen orsaken här, att vi kunde skapa ett förtroende. Både i projektet och mot leverantörerna och stakeholders för det här. Så vi fick det ganska tidigt och det var vår lycka egentligen. Vi hade inte lyckats annars, vi hade egentligen gjort våld på allting. Vi hade våld på projektplanen, på allting som fanns egentligen på kravspecifikationen och allting. Men vi lyckades ändå få ihop projektet. Det hade inte funkat annars för oss i det här fallet. Så det här var mycket starkare för oss än vilken kontraktsform som helst. Att få kunder att samarbeta med projektet hela vägen. Och det här är vad jag tror de här grabbarna pratar om när de skrev det här. Sammanfattningsvis då. Agila kontrakt, behövs de? Absolut. De har en jätteviktig plats just emellan de här 2 ytterligheterna. Men det är ett strategival för företagen som väljer här, om man vill välja agilt kontrakt eller inte. För man måste välja väg. Man måste välja om man vill jobba på det sättet. För ett jättestort ansvar vilar på beställaren i ett agilt kontrakt. Man måste vara med hela tiden. Man måste orka driva de här sakerna. Man måste finnas på plats. Det kommer att vara ett jätteansvar. Så en beställare som inte är aktiv blir en väldigt besviken beställare, tror jag, i ett agilt projekt. Men en aktiv beställare kan få mycket uträttat. Och man måste hitta balansen. Det får inte vara så att en är vinnare, om man säger så, en är förlorare. Man måste hitta en balans. Det är jätteviktigt. Så kontraktet kan utformas på mängder med olika sätt. Men hela tiden tänka på balanspunkten. Var finns den? Den handlar om mognad. Det handlar om mod, det handlar om marknadsläge och massor av olika saker. Så jag kan väl hävda att relationen är det viktigaste och kontraktsformen kommer sen egentligen. För lyckas man inte med relationen, då kan nästan inget kontrakt rädda en i slutändan, hur man än försöker. Men däremot är agila kontrakt ett bra sätt att skapa balanspunkter i projekt. Så, för det enda man vet egentligen, det är att saker kommer att förändras i någon riktning. Inte vilken, men någon riktning. Det var min tid. Tack. Okej. Tack för det. Mm. Någon fråga här till Mats? Spara på någon till Open Space, ja. Okej. Okay. Det är så kontraktet. Det vi hade, exemplet, det var ett helt fastpriskontrakt och dömt dem. Men som sagt, vi följde inte det här fullt ut. Vi hamnade aldrig i domstol som tur var.